vet så är inget så likt det här tack vare coronatider. Och Uddeholmsstaden, de har fått ställt in allt som skulle vara under den här sommaren. Men vi försöker att hålla kontakt med publiken och Flamingokvintetten skulle vara hos oss den 1 augusti. Och jag har fått tag på Dennis Jannebrink. Hej Dennis! Hej, hej! Var befinner du dig nu? Ja, vi har mycket ledigt nu så att jag sitter just nu i båten i Hundebo strand. Jag och min fru, så att det är ganska lugnt. Mm. Du, egentligen så skulle du ha tagit pension för länge sedan. Ja, det gjorde jag också, men vi har ju fortsatt att spela. Det är ju många pensionärer i orkestern. Det är bara den yngste pojken Ulf Gelsson som spelar trummor. Han är ju inte pensionär, men vi andra är ju det. Så att, och det har ju vi varit ett tag nu. Mm. Tänk att allt det här började 1960. Ja. Det började till och med tidigare, men vi bytte ju namn till Flamingokvintetten 1960. Jaha. Vad hette ni förut då? Ja, det var ju Tutti Frutti Boys. Ja, namn kan man komma på. Men du, var det alltså du som kom på det här med att starta upp ett dansband? Ja, det var ju i början så var det ju så att jag var ju så ung då. De var ju lite äldre än mig, så att vi var ju barndomskamrater där i Furulund i Partille kommun. Och då bildade ju de det bandet 30-40 bar, så jag var ju med i kulisserna där och hjälpte till och lyssna och detta. Så att någon gång i slutet på 50-talet där så frågade Gunnar mig, Gunnar Karlsson som var gitarrist på den tiden, för det var ju Gunnar och Hasse som stått upp 30-40 bar, så frågade de om jag ville spela bas, för jag spelade lite gitarr och höll på med lite musik. Och jag var ju bara 13 år eller någonting sånt där, så att ja, och då körde vi igång det med 30-40 boys något halvår där eller snart. Och då 1960 så tyckte väl någon att det lät lite tungtigt med 30-40 boys och vi skulle vara dansband, så att då döpte vi oss till Flamingokvintetten. Och varför det vet jag inte, det var lite exotiskt kanske, jag vet inte, men i alla fall så blev det Flamingokvintetten. Mm. Och vilken framgångssaga det har blivit under åren? Ja, det har det ju blivit, för att vi har ju haft tur. 1968 slog vi igenom rejält det med på 10 i topp som fanns på den tiden, med den där Happy Birthday Sweet 16. Och så gjorde vi ju den på svenska och då låg ju både på 10 i topp och svenskt uppe då. Och det fanns någonting som hette Kvällstoppen också. Så att, nej, det var vårt största genombrott, kan man säga. Ja, den spelas ju fortfarande. Ja, de tar den ibland. Ja, och det är väl den. Jag tycker den är lite synonym med er, just den här Happy Birthday Sweet 16. Ja. Jo, det är klart. Vi låg ju på svensk, eller på 10 i topp. Då låg ju vi 17 veckor och det är ju ganska mycket. Mm. Du, det har ju runnit mycket vatten under den där båten du sitter i nu sen den där tiden. Men hur har det varit att vara turnerande dansband under så många år? Det är ju en livsstil, vet du. Vi började ju redan på 60-talet där och bo i buss, vet du. Åka i en liten buss och börja med, sen var det en större buss. Så det har ju varit en hel livsstil. Det är en som att vara ute och kampa, tycker jag. Fast man åker till ett spelställe istället. Så att, nej, jag är ju så vana vid det. Så vi åker fortfarande, så åker vi i bussen och ligger över i bussen. Och så här, alltså, vi trivs med det. Ja, går det bra? Blir det mycket, mycket tjafs? Nej, jag tycker den gängen som vi är nu, det är jättegoda gubbar, så att vi har bara skoj tillsammans. Ja. Du fick
Jag tänkte fråga, blir det något familjeliv? Men du har ju barn i alla fall. Ja, ja. Jo då. Så det har jag. Och det, jo då. Du vet att det var inte, alltså, de spelade ju mycket på helgen och så. Sen var ju man hemma mycket under veckan sen. Så att, nej, det har gått bra. Hur kom pojken din in i den här branschen då? Var han förstörd redan som familjemedlem? Ja, alltså när de växer upp då och det är mycket musik då, så klart att det blir inte så långt ifrån att de intresserar sig för det. Så att, nej, det har ju gått bra för Kasper och Arvingarna. Ja, det är verkligen. Och vilket bra namn de kom på, Arvingarna. Jo, och det var ju bara för att det var ju tre pojkar ifrån vårt band då, och så var det ju en kille från Strytle, så att det passade bra då. Mm. Och vi spelade ju lite ihop där på 90-talet där, när Arvingarna hade slått med Louise, så spelade vi nonstop i tre banden då. Och det var ju också, gjorde vi i 5 års tid där. Ja, då kan man ju säga att det var familjenära. Ja, det var det. Verkligen. Du, ja. Vad har dansband och musik betytt för dig under åren? Ja, det har ju betytt allting, kan man säga. Hur känns det då när det blir det här med coronan? Ja, det... Nu klarar ju vi oss ganska bra ändå i och med att vi är pensionärer, så att vi får se det som att vi tar bara ett års ledighet här och så hoppas på att vi kan komma igång nästa år. Mm. Vi har ju flyttat till konserter och sånt till nästa år nu då, så att då är det bara att hoppas att detta går över. Har du varit i Uddeholmsladan förut? Nej, men vi var där. Det var väl förra året, tror jag, vi var där. Och det var en jättefin lada. Ja, har du sett när man kommer in där? Ja. Det är som en katedral. Ja, ja, det är underbart. Ja. Det är en fin scen och bra. Det var kul att spela här. Mm. Vi får verkligen hoppas på att ni kan komma tillbaka nästa år. Ja, det får vi verkligen hoppas. Ja. Du, om du avslutningsvis skulle få säga, vilken låt har betytt mest för er? Ja, det är svårt att säga det, för att det är många på konserterna som önskar låtar och sådär. Men det är klart att Happy Birthday Sweet 16, det är ju den låten som vi har slått med mest. Sen har vi haft några låtar på Svensktoppen som Den äckrosen blommar och Kärleksbrev i sanden och några andra låtar Hemma hos mig igen och så där, så att när det säger att Hasse skrev den här låten Lilla Ann i mitten på 60-talet där, och den kanske har betytt ganska mycket för den spelar ju igen. Spelar ni den fortfarande mycket? Jajamän. Det gör ni. Du, Dennis, kul att prata med dig, och jag får väl bara avsluta med att säga aj aj, kapten. Ja, det får du göra. Tack så bra. Det var kul att du ringde. Hon är så lycklig för sin nya vår. Nu är hon sötast av de flickor man vill ha. Hon är 16 år idag. Ska hon bli? Nu ifrån skolan ska hon vara fri. En sista sommar fylld av vet och behag. Hon är 16 år idag. När hon var fyllda 6, då var hon pappas flicka. När hon sen blev 12, då hänger hjärtan ticka. Nu är hon 16, har det sötaste som finns. Nu ska hon hyllas, dagen förgyllas. Rosorna för henne blomma. Och så är det kväll, hon går till sängs. Hon tar godnatt
av alla tankarna som tänkt.